har vi kontakt med Drottningholm igen. Och jag tror att det är Maria som står på plats och ska berätta om vad som händer där nu. Ja, men så är det, Malou, för att nu märker man att allmänheten börjar komma. Som ni ser här så börjar det fyllas på och allmänheten har ju mindre plats det här dopet eftersom det är ett vinterdop och gästerna kommer ta en kortare sträcka in till slottet efter dopet. Jag har träffat besökare från Tyskland, Holland, Taiwan, såklart Sverige också. Jag ska prata med en av dem som kom hit redan 7:15 i morse. Det är, Bianca. Hej, skulle du kunna komma fram? Som kommer faktiskt från Tyskland men som bor i Sverige sedan 2 år tillbaka. Ja. Hur har du förberett dig inför denna dag? Ja, inte så riktigt. Så jag kommer direkt efter nattpass. Så jag var som mellan 7:45 var jag här. Oj, ingen sömn? Nej, jag har inte sovit. Så jag sovade efter och sen har jag 3 dagar ledig. Så jag hoppas att jag kan sova bra. Men då förstår jag att det är ändå viktigt för dig att komma hit. Varför då? Jag har tittat det sista dop också här från prins Alexander. Det var jättespännande och det var bara nytt för mig. Så jag har bott bara 6 månader i Sverige och det var lite svårt också för mig att prata svenska. Och jag försöker hela tiden att prata riktigt grammatik. Så nu är det andra och det är bara en vinterdop. Så det är jätteintressant. På vilket sätt är ett vinterdop intressant tycker du? Alltså för mig, jag tänker för prins Carl Philip, det är jätteviktigt på grund av, jag tror i 5 dagar har giftat sig prins Bertil och prinsessan Lilian. Så det är också viktigt för honom på grund av det hans godföräldrar. Och så därför så att det är lite annars. I sommar så man går runt om Drottningholm, slott, hela familjen. Nu har man så om en lite kort väg så alla försöker att komma och stanna kvar och kan bra fotografera. Därför är det spännande. Och också vilken kläder. Ja, vad hoppas du få ut av den här dagen då? Jag hoppas att jag får en jättebra bild från prins Gabriel. Så det är jätteskönt. Så ja, vi ska se. Men annars så ska ju sägas att det stora samtalsämnet är kanske ändå att det är lite kyligt. Det är många långkalsonger som är på idag. Hur håller du värmen? Ja, jag har min vinterjacka och jag försöker att trampla om lite med fötterna och sen jag fryser, ja. Är det värt det? Ja, det går bra nu. Det går bra. Ja. Det var en timme kvar nu, Bianca. Ja, bra. Tack så mycket. Tack snälla.